Då kör fem laners, va? Då kör två mid och en support och en topp. Undrar om jag möter Lux eller Fizz. Är det att du möter Fizz om du kollar på hans summaries? Tror du han går topp? Ska du gå topp eller vad snackar du? Nej, alltså antingen Lux eller Fizz går mid. Sen Janna kommer gå bot med Grape. Nej, Janna kommer gå topp. Det får nog vara så. Jan har ju teleport. Janna eller Lux kommer gå bot och Fizz eller Lux kommer gå mid. Fast det är nog de där två toppiga för båda oss. Nej, det är Teemo, Janna är topp. Ja, Fizz för att de har teleport. Graves och Lux är, you know, bot. Mm. Because they're bots. Det är good. Vad gör du där? Alla var inte på 100, men jag fick starta ändå. Fan, till. Ja. Fan vad snabb jag är. Kan jag dansa också? Titta. Fire! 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 Vafan? Köpte Ancient Coin också. Welcome to Summoner's Rift. Då skulle du bara sitta och kasta stenar på dem, eller hur? Ruski. Ruski? Ja. 30 seconds until minions spawn. Ank. Ank. Nej, Ank. Det är typ... Fuck. What the fuck, men det är Graves? Han har en shotgun. Han har en shotgun. Och Jan är bot. Han har något med det. Och just Graves är helt remaker också, kom ihåg det. Han har allt han har sett typ nytt. Graves, ja. Han har jag sett. Åh, oh, Joel, kom här! Kom och kolla. Din drake där, Joel. Yes! Kolla! Ni kan flytta på mig, jag är en drake. Men det är en drake utanför liksom. Det är en ugglar. Vänta nu förstår jag. Du ser där borta vid vattnet, sjön. Det är den ugglar, nej. Inte den, där. Men inte nu, inte nu. Han försvann, han var där i början. Han typ åkte dit. Men look, nej! Jag kommer. Nej, jag inte det. Bila is my second name when leaving Luke. Joel! Kolla mycket skå... Men jag slår jag sen då? Han gör ont. Hon är inte min stund ändå. Vart är... Det är inte den där heller. Det är inte ont här, det är en fucking där. Hugo inte svika telefon! Svika turret! Svika av! What? Svika turret for life! Nu mobbar ni lite här kort bara. Du som kallar alla andra greedy. Hej, jag ska gå. Ja, okej, jag ska inte gå greedy heller, det är ont. Yes. You sit the man. You sit the man. You sit on bomb. You sit on father. You hater. Så nu. Haha, turret. Jag ser inte på gott. Nej. Pon. Nej, jag bara det. Pon. Okej. Today. Too well. Oh, vi är inte med den flashen. Got it. You
Keep up, man. See you now. Gillar att de här är mer gryd än dig. På något sätt. Jo, du är så taskig, du kastar stenbubblor på dig. Jag har det. Nej, kom igen. As fast as I can. Fuck this. Eller bear. Jag tror det var det. Det är rätt. Jag kommer tillbaka till Willy. Jag har en pickaxe in my hand. Då väntar jag. Du ska attackera honom. Var det du som... Asså! Ett lag hade gjort så att han blev död. Jo, du fick inte en extra guld. Ja, direkt. Aj! Aj! Det blev så taskigt att slå mig. Nu blir jag bara lite. Hata den. Så jag minns slakta den. Så. Vad som hade tagit skada innan. Du gör typ 100 per liter. Och skjuter något här. Så jag skjuter sådana på en gång. Det är grej. Jag lät fyra mobbar. Haha, du var level 1. Det är du som kör solo längre. Ja, jag är level 6. Ja, men perfekt, vänta. Du har väl jävligt lång rör. Ah, nej, det är inte mycket längre. Men jag har väldigt mycket skada många. Så. Vad tycker ni inte göra cross the map så här swag? Joel, du fucking greedy. Hon är greedy. Nej! Joel backar. Ja, nu kommer hon tillbaka! Jävla greedy! Svika turret. Det är hela svika turret som skärpar dig. Joel makes handel. Sen. Moving as fast as I can. Alltså jag vill så där men. Får jag bli över 6 eller? Nej. Ah, the goal is. Ja men det är lite på. Ah, där är han. Kör ulten på. Joel! Nej, vad vet du? Nej, Joel, vad gör du? Du lämnar mig att dö! Åh, hon kommer döda den! Nej, jag tror det var Joel! Jag tror att vi skulle göra det! Yes! Nu feedar jag! Backa! Nu feedar jag, Joel! Sinus, det finns ju det. Det är roliga, de två killsen vi har fått, de har jag gjort. Den där som vi har fått, den har jag gjort. Hon går greedy. Hallå, Alex, how you doing? Hallå, alla kvar, how you doing? Jo, här. Jag hatar det, jag gjorde också en sån där bitch. Jag bara, jag recallar jag bara. Robin, han gjorde mobba mig. An enemy has been slain. Förlåt, isn't gonna cut it.
I'm sorry. Oh, what the hell? Yes. Oh, fan gjorde han där, lol. Ah, han hade på det. Lol. Lol. Han hade teleport in i vården. Förstår du vad han skriver? Nej. Du bara låtsas att du förstår. Va? Nej. Ska jag låtsas förstå? Ja, vänta på det här. Det är inte mer farligt då. Det är inte riktigt man har fått så länge det. Jo. Varför ser jag inte? Consumer folks. Eller va? Kanske jag tar ut. Nej. Eller? Nej. Seriöst? Jag ser det inte. Det kanske är... What the fuck? Ja, jag använder alltså man har fått så. Jag vill ha en nu. Vi är så taskiga, vi bara hoppar in och så hoppar vi ut och då har vi fått. Han är fysiskt på trappan. Vad är grejen för att du bara? Det där var han. Den är weak. Ja, okej. Min ultbild är så fin. Min krokodil ser ut som att han har orgasm. Han bara ah. Rip. Jag var med rip. Watch me ray. Hallå. Jag var där på ulta. Ulta, jag var där. I don't know. Oj, va? Han kommer dö turretet. Vi håller på! Ja, har du ult? Joel, take it careful! Stäng, Joel! Shut up! Du var mer värdekult. Joel, ja, jag ska hämna dig. Kolla nu, kolla nu. Var ju pussy! Nej! Kommer du ihåg? Nej! Ska jag flash? Got it! Jag är så. An enemy has been slain. Vad sitter han och skriver? Joel, bruff! Är det tillåt? Vänd till, va? Yes! Kanske betyder att han gillar att titta på flash. Kan inte titta på flash. Just där! Han står ju där! Okay. Chaos will fall. Okay, so, wait up. Joel, don't do that. Hans attack is a third fate. I'm out. You do a fucking evil. Got it. Do an evil incarnate. That's what you are. Haha! I guess. Då har vi en sista fyra. Ja. Och ni har inte märkt den. Han tror att han kan kasta hit oss helt tog. Du håller på all! Jag vet, jag ska bara missa några inte. Loll! Jaaaj! Jag tar det där roll, ja! I have my green tea. And I play this symphony. Come on. Ah, I turned quite okay. Oh,
Ja, nej, Johan, han mår bra. Han är läskig. Johan! Men vi springer med. Vi borde gå. Slakta. Men varför ska hon alltid... Varför ska hon alltid stunna när jag ska få henne? Hon vill väl att jag är en stor krokodil med den jävla förtrycken som hoppar på henne. Men jag skulle inte vilja. Nej. Nej. Åh, Graves är så död. Åh, Graves är så död. Graves, kom hit. Graves! Åh, jag har... Jag är big fat där nere. Sluta hon! Så värt då. Hör mig igen. Förstår du? De bara, we need help. Och de bara, I understand. Det är så det. Ja. Killing spree. Vadå vänta? An enemy has been slain. Loppen och fusk. Men en fin gang. Sure. Gumball. Yes. Men jag får nästan ta ner ett helt tätt gratis utan att de blir köpt. Det är jättetrevligt. Havan Gumba Agol. Okay. Don't try. Jag vet inte, Joel. Teach me. I'm moving as fast as I can. Gumba? Ja. Det var ganska nära. Naha, sopa. Graves, jag förstår inte vad han håller på med. Jag förstår fan inte. Kan någon försöka typ ett enemy turret? Ja, då får jag då köpa mitt item. Alltså, Graves och tanka, han bara turret, fuck that shit. Ska jag inte? Ah, hejdå. Hejdå, we see you tomorrow. Ah, jag får smörja med item jag vill köpa, så jag tackar. Ja. Ah. Jag kommer inte dö. Jag kunde ändå hela. Nej, jag sticker på. Just det. I'm moving as fast as I can. Alien till Lux. Killing spree. Lux är taskig. Bara skanka. Robin är riktigt. Där. Shut up. Nej! Nej, vänta. Det där var... Det där var lite bullshit. Jag satt och spammade på en heal. Nej. Jävlar, kolla hur långt de har på sig. Ja. Vi borde egentligen bara ta ut... Alltså, nej, alltså ta nu på ut henne. Så för Graves in... Nej, han petar han på lite. Jävlar vad du kvar till honom. Det där var han så. Men ta det lugnt! Någon need to hurt. Vårt håll lyckas pusha väldigt långt. Åh, oh, ingen bryr sig. Nu skrev någon på Steam. Utan. Okej. Men jävlar, någon skrev någon på Steam. Han skrev tänk på Steam. Tänk Lucas som skrev på Steam. Lucas bara... Nej, det är säkert Lee. Han bara, play black och frivill. I'm moving as fast as I can. Undra vad skrev på det här. Alltså, aj, ont!
passar. Ja, men Fiddel, nej, jag kan inte tyst. Han är lite svår att hålla koll på när han bara flyger omkring på huset. Hela ulten, den är så fin, man blir så fin. Kolla, jag har vatten runt mig. Ta mig i vatten! Ja, vi tar det så. Men får ensamma minion, faktiskt. Vi dör de här, sen tar vi turret. Ja, turret skjuter. Nej, du skjuter dit! Turret! Nu jävlar. Turret, take it down! Jo, kom nu. Flash! Ja, man mana trodde jag. Ja, det är alltid mana problem. Får jag mana för den här? Hej! Varför inget recommended mana för? Kan du gå Lux min? Jag bytte, varför gick jag min? Okej, jag kan vara det. Lux, I'm haunting you bitch! Lux älskar mig tror jag. Det tror jag också. Men jag skulle inte älska en stor hjärta. Prova det inte. Nu ska Graves komma hit. Ja, de bara fuck it. Vad är det nu? Ambulance. Vad du är shit skrattar. Ja, det skrattar. Alla på henne! Fuck it! Kill till! Ja, oh, jag missade till. Domi, vi har tagit in dig. Jag vet. Hajakus. Nej. Han gör ont resten. Gör han. Jag känner ingenting. Kan vara att han missar till. Jag tror ni också ont. Eller inte. Som om de behöver mig liksom. Är säkert, alltså han hoppar bara fram och tillbaka liksom små pokar i här lite lätt. Man undrar han hatar mig. Men ja, så blir han deadly. Kom hem han. Ja, han hörde mig. Det det var inte mer det. Det var inte mer det. Nej. Kan han vara säker om jag tror det? Ja. Du får akta dig. Okej. Akta gängen kommer till, ja. Ja, det är ganska många där. Ja. Good thing! Good thing! Be my friend and run. Tja, dö! Det är så taskig, Joe! Du bara, turn, motherfucker! Jag gillar att du behövde min hjälp också, det var det värsta. Varför ghostar han? Shut down. Varför saker fungerar ju inte i det här spelet? Vart ner, tänk om. Ja. En
enemy killing spree. Killing spree. Oh, that's a freaking hit. Yes. Oh, yeah, nej, men vi ska testa det. De ska ta blue, ska jag snipa den? Your turret has been destroyed. Nej, jag vet inte vad jag fick. Yes. Eller va? Jag vet inte hur det är blue, det vill jag inte längre. Ja. Det är va? Vänta, vad gick jag med på? Jag ska stå kvar här på skall. Det var vi. Joel, Joel, kom, kom. Jag satt och väntade. Du är för länge, det vill inte veta. Jag satt och väntade minst 5. Joel, jag har stått minst där i 5 minuter och bara väntat. Jag menar, jag stod där seriöst 1 minut och bara... Ja, roligt att titta här. Ja, jävla mushrooms. Det jag hör. Mushroom, det är högt. Shut down. Get wrecked. Och så fick han den, jag förtjänade den. Jag gick så här all in och bara offer man left. Bara fuck you. Det var jag som tankade tornet. Nej, gud vad fuck. Jag bara, that. Hur gör man sig det? Hur gör man sig där, Robin? Vad? Super... Kontroll 4. Ja, jag har inte kontroll på det. Taskigt. Sen tänder jag ut på saken. Oh. Ah. Du är död, mannen. Mannen, you're dead. Ska du hata mig? Okay, I do. Du får han, du får han, du får han, du får han. Jag ska killstilla! Nej, jag misslyckas alltid. Ska jag försöka till det här? Go through! Ja, nu finns det här. Fuck that, fuck that. Skoja bara, ta den. An enemy has been slain. Det är så roligt när jag ultar. Jag kan vara nära gruppen till bara dör dem. Jag var hur nära ett HP som helst. Robin, jag räddade ju dig. Du kan alltid lita. Jag hade ett HP kvar. Jag ser det, liksom allt bara för att jag är så snäll och räddar dig. Jag är andra till den. Nu ska jag göra något med de här 3000 gulden jag har. Nej, du kan ju ta den där först. Okej, jag är faktiskt smart. Han får vara dum mot fienden. Inte för att du kommer ta den ändå, men... Nej. Jag vill göra det fint avslutning, kolla. Du behöver inte resetta, jo. Vi har kontroll över deras djur. Kommer vi in? Oh no. Så du springer från varje lane då? Nu kommer Mr. Carry här borta. Jag säger han Carry, men vi kan säga att det är Carry, då blir det klart. Ja. Linus Carry här. Så ser jag på stil. Jag tycker att vi får köpa här då. Men jag kan. Det där är inte ens det är så roligt. Men han gör alltid en attack och han dör. Jag har bara upp till 5000 guld innan jag ska kliva på den. Robert, kom! Aj!
Var det nödvändigt? Ja, det var det. Fan också, jag ska döda hela mitt lag. Kom in, kom in. Vi ska stå här, vi ska stå här. Kom, vi ska stå där. Ja, vi... Jo, så kommer Joel man. Bish. Ja, det har en jävla plöd. Oj. Oj, vad nu? Jag har inte varit jävla. Stäng nu! Enemy triple kill. Deras ulti. Varför är de så snabba? Shut down. Nej, gå off. Nej, off it. Gå off it. Jag hittar fan. Men skydda in. Dubbelhaka. You can't contain me, Summerer. Summerer. Säg till din gubbe och säg så. Okej. Vad ska man? Han är jävla kommer, heja. Du blev just av med din sköld. Vad ska du göra? Vad ska du göra? Yes. Vänta, stå still, Johan. Okej, vi kanske borde röra oss, men... Nej, jag ska tända eld på dig. Robin! Ja. Det här är ditt liv, så mycket. Is this mine? I shall use it well. Gå jag ger bort den för tjejen. Joel, försiktigt. Hade inte jag köpt inte upp massa grejer för mitt guld? Fan, fick jag 3-6 guld igen då? What the? Vi ska väl få bort guldet. Det är jobbigt va? Ja. Vinna med 40 guld. Den vinner ju. Du är du plån på. Skriv på matchen så de dör. Det där gjorde du. Jag hann inte ens ulta. Jag blir assist. Hon kommer dö. Hon gick mushroom. Skriv upp. Robin, eller? Är du död, Robin? Jag dog. Vi skulle kliva på matchen tillsammans. Yes! Jag vet inte. Vi ska ju kliva på en gomba tillsammans. Gomba. Gomba stomp. Ja, Lux! You want some? I will give ya now! Inte Teemo. No Teemo. Teemo is evil. Vad har det Grace på med en blue pack? Han var ju bara lite blå, tror jag. Alltså Grace, du borde försvinna, annars kommer du dö. Vad ska jag köpa för 3000 guld? Just det, jag skulle köpa den, men det känns... Vad är det? Just det. Jag kom, jag går dit. Så fort jag dött den här skallen. Men då är turret borta. Men... Får turret vara borta? Jag solar. Jag solar bäran. Jag solar bäran. Jag tar igen. Jag solar bäran. Allt det här ska jag ta först. Nej! Nej! Så det var allt guld fan! Nej, jag får inte se ditt guld. Vi kan få den här sista. Alltså, det där var ju 500 guld. Fy fan vad det var nice. Alltså, nu ser jag guld. Det är en sjukvård grejer. Det är så lätt som sånt där. Vad fan ska jag köpa nu? Jag har aldrig kommit någon att jag har köpt den här. Det här är en av första gångerna. Jag vet inte vart jag ska skjuta när alla rör sig så här konstigt. Vad kan jag tycka på dig?
4 can do. Da boy. Mate. Da boy. Get put the bot, mate. The I feel betrayed. We don't have it. Zen. Chop boy. That's a good one, making mushrooms there. Okay. Jo, ditt uppdrag, jag ger dig ett uppdrag, gå och klampa på alla mushrooms. Åh, rör inte upp här. Ja. Den är trevlig. Han dog. Jo, det var en slutsätt. Jag vill bara ulta. Nu är det över lite det gör. Vart är fiss? Jag vågar inte. Nej, där. Ja, där dog en fiss. Nej, nej. I'm moving as fast as I can. Is this mine? Yes. Kan jag våga slå den en gång till för att se om den överlever? Det var nära, så stod den. Nej. Sure. Synd att jag måste gå och be för mannen. Nej. Jag ska greedy ända tills jag blir av med den. Guld! What? Guld är pengar. SMS guld. Han gick inte mot mig. Det är där någonstans. No. Det var nära. Ja. Det var läskigt nära. Ska vi inte göra den eller? Aj! Men fick han inte med? Han hade ult. Han inte med helt. Jävla vad snabbt grej här. Ah, vad gör allihopa? Grej. Vilken. Hon gjorde mer skada än jag trodde. Sen... I den här är dumt och dumt alla andra. Ja. I den är med att ha en sån tank. Deras Lux har ju faktiskt 10 kills. Vem är jag? Ja. Deras Lux. Jaha. Hon 10, hon är med. Eller hon är med. Hon är nästan. Nästan. För det är Fist och henne som har alla kills. Jola med kills än mig. Disgusting. Yes. Jag har nästan köpt alla items jag har på min bild. Jag har ett av de här items idag. Jo, ett och ett halvt här också. Eller knappt det. Jag behöver 4000 sen när jag är klar. 4000 guld. Mitt det sista item. Skulle jag också behöva. Mitt item är nice, titta. 500 liv och 50 av dem. Sen när jag håller på att dö, får jag ännu mer liv och jag får mer movement speed och liksom. Min sista ger 100 ability power och sen 45 av dem. Och vilket är det? Ja. Vilket är det? Sonjas hourglass. Ah, gjorde du det sist? Fast det är jävligt nice. Då kan du bara, när du håller på, du bara fuck you! På branchen är det sist. The last one. Pizza Hut! Nej, jag vill inte dö! Jag vill inte dö! Jag känner mig ett liv sådär! Åh, kolla, det här är...
fine. An enemy. No. Oh, the young boss is here. No. Komm mit der Hit, Buff. Oh, gut, ja. Shut down. Nein, red down. Your team has destroyed a turret. Natürlich, es kann Tor Dragon schnell sein, ja, du. Ach, du. Just det, Robin, vet att det finns olika stacks på Dragonsen också? Ja, det visste jag. Det är såhär vissa videos som jag ser. Jag har aldrig fått den sista liksom Dragonformen. Jag undrar den här. Många är det? Fem? Ja, det är fem. Sen blir man typ ultimate, jag vet fan inte. Man blir superstark i alla fall, det är något jag vet. Ja. Åh, vad mycket farm här! Åh, kolla! Åh. Då kan jag köpa mitt nästa sätt. Åh, oh, så mycket guld! Åh! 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 Got it! Åh. Mina jag failar min troligtvis sista ulti. Nej, jag går tillbaka nu. Jag kommer! Ah, ja. Men! Jag kan inte sätta runt alla ändå. Jag ska få en! Yes! Moving as fast as I can. Cool. Jag fick en. Vi tar bärarna. Kom igen. Vi tar bärarna. Ja då. Du tankar. Ni två tankar. Ult. Måste vara annars är det så. Varför ultade du? Ja, du sa mindre skada då va? Ja, då är mer liv och mer skada. Då kommer jag tänka att han gjorde det på hälften av tiden vi gjorde det. Det var någon jävel på YouTube som tog Baron på 20 minuter. Vilken champion. Spassive. Vilken champion. Great. Så då förstår jag. Jag vet. Det är ännu värre. Eller då var det. Du bara hoppar in. Puttar upp någon så att du rinner fisk åt helvete. Jag måste checka Skype. Nej, det är inte. Ta fisk! Inte alls. Ja, i påsen. Har inte du börjat på det sista jag än? Så fort jag next ut ska jag börja. An enemy has been slain. Han var totalt destroyed. Det är bra att satsa allt ni äger på traktor. Got it. Jag gillar att de är inte level 20, eller level 18. Gör det. Okej. Vad fick han de två? Shut down. Jag tror att jag måste jobba upp lite.
synd att den där skölden inte är någon mana. Ger den kissa mig totalt. Ja. Nej, de låter mig leva. De bara, du får leva. Enemy double kill. Ja. Han är så snabb också. Vi ser om man kan recalla här lite snabbt. Tror du på det? Ta 4 sekunder så jag tror på det. Ta det 4 sekunder? Baron. Baron. You know. The enemy's inhibitor is respawning soon. Nej, det drar de till det. Kommer jag inte ihåg. Jag ska sola dem. We will take them on. Nej, stopp, stopp. Gå hjälp på. Jag får en minions att tio gånger bättre än det. Jag vill. Du vill. Han vill. Han vill. Vad sett. Ja. Hur grejs är det så nu kan jag skriva på. Han behövdes inte. Kanske ska jag köra en dragon. Vi kör dragon tycker jag. Han har inte fanat den, vilken tråkig jag vet. Typ. Han har inte fanat den. Draken spawn, ja. Att de vårdar det, så vi borde vara flyktig och därför kommer komma. Vårdar det så, ja. Som alla står här utanför, ja. Så ni kan gå ut dit och spara. Okej, jag kommer. Är det utan mig? Oj. Ja, jävla. Hör. De fick den, jag hatar dem. Shut down. Åh, oh, fisk. Oh. Jag pushar den ner. Jag pushar den ner med dig så får vi. I'm moving as fast as I can. Okej, okay, jag behöver inte hjälpa Robin. Det såg jag ganska tydligt. Hur går det för Grace? Typ en död 50 sekunder på att springa och döda dig. Det borde vara skitroligt egentligen. Ja. Det borde komma ut på kärnet. Man måste älska det här spelet. Jag lär minnen så KS har ju stor. Varsågod, Agis. Jag ska ta deras hippoter. Vart gärna jag sitter. Jag ska ta den här hippoterna också bara för att jag kan. Akta finns han i den skrivbordet. Vad brukar han kolla han gjorde? Du kommer dö, Robin! Ja, alla går ju på svampar runt mig. Finns inte så fidan om man undrar. Där är det så mycket som är det. Kom nu, Johan. Aj, yeah. Min anjan. Nej. No. I can flash my way out. Jag hade stått där i typ en minut. Och så sen kommer folk att gå på alla svampar runt mig. Jag vill bara visa hur mycket de älskar dig. Ja. Ja, men varför går hon här? Jag behöver lite pengar. I need a bit of money. I need 500. Eller 50. 40. 30. I need 300. 10 billion. Fan, är det hon då? Ja. Nu ska jag köpa mitt sista item. Så, nu har jag köpt allting. Okay. Vad tycker ni att jag ska göra nu? Jag tycker inte jag vill, det kostar. Vänta, jag måste gå för bättre skor. Inga tävlar. I'm moving as fast as I can. Nej, då hann jag inte köpa klart. Ah, jag hann precis köpa klart.
color for main build.